från Wikipedia kan man läsa under följande beskrivning. Bra eller anus var ursprungliga namnet på en lek i öppna dagar från 2003. Filip och Fredrik använde senare samma lek i programmet High Chaparral, där intervjuobjekten skulle kommentera olika företeelser med de svenska orden bra eller anus. Frasen fick sedan fäste i svenska språket. En vanlig fråga som Hammar och Vikingsson ställde var: old European woman who traveled to Gambia to fuck male prostitutes, bra eller anus? I säsong 2 av High Chaparral förekom även en låt som vignett till bra eller anus. Musik var tagen från Archies låt Sugar Sugar. Ja, vi hoppas att Philip och Fredrik hade frågat The Archies om de fick använda deras låt Sugar Sugar i deras vignett då bra eller anus. Gjorde de det så var det bra, gjorde de inte det så blev det ett stort anus. Det ska man alltid göra. Statistföreningen som jag är medlem i har uppmärksammat att Nexico, som är faktiskt Filip och Fredriks produktionsbolag, de söker nu statister till en Netflix-serie. Vi spelar in i Eskilstuna och söker personer som bor i Eskilstuna och som skulle vara intresserade av att vara statister nästa vecka, måndag eller tisdag. Alltså den 16 och 17 november. Och där har man som ersättning gett 300 kronor som lön. Vi som har jobbat länge i branschen vet att bolag, flera bolag, det är inte bara Filip och Fredriks bolag, utnyttjar statister för billig peng. Ibland ska man vara en avancerad statist, skriver de, därför de inte vill ge oss skådespelararvode eller själva komma undan med att ge skådespelararvode. Och så ger de kanske 200-300 kronor i lön istället. Så vi kämpar ju i Statistföreningen och andra grupper med att få upp lönerna. Och SVT har faktiskt skrivit nu i sina annonser att lön enligt Statistföreningens arvodelista, vilket är väldigt bra tycker vi. Är det bra eller anus att ge dåligt betalt till statister? För min egen del så tycker jag att vi gör halva filmen och ska ha mer än 300 kronor för en hel dag, 10 timmar som det ofta blir. Och ibland så får man liksom jobba över till och med. Och sen är det skatt på det, och kanske man ska behöva ta sig till och från inspelningsplatsen. Man ska kanske ha klädbyte och ja, du vet, 300 kronor, det blir nästan att man får lägga dit flera hundra kronor extra för man går back. Man gör ju därför kul, säger många. Det tyckte jag också i början innan jag förstod att jag liksom förlorar på det. Och då var det så kul om filmbolagen bara utnyttjar de här statisterna. Många tycker att det inte heller är någon riktigt jobb, vilket jag inte riktigt håller med på. Det är ju ett bakgrundsjobb kan man säga, men lite mer pålästa kanske tycker jag att man borde vara i det avseendet. Nu jobbar jag som statist och jag har inte gjort det på ett tag, dels därför corona har slagit till och därför de här arvoderna har gått ner på skäms stenålders nivå. Just nu så är det ett enda stort anus tycker jag i branschen.